Insider har ingen LHK styrelseledamot och Åtabergs FF domspelare. Hur står det till? Det är bra. Vem är den LHK? Jag är en tjej som är uppvuxen på landet när de är söder om Åtraberg. Jag bor här i Åtraberg idag tillsammans med min man och två barn. Jag har spelat fotboll i Åtrabergs FF i 4 år ungefär. Och förra året så slutade vår tränare Mats och Mattias. Och då hoppade jag Emma Åberg in som damlagstränare. Det var ett väldigt lärorikt år. Vi fick sätta oss in i hur föreningen fungerade och Yvonne var till jättestor hjälp av oss. Hon lärde oss mesta. Du har ju suttit i Åtrabergs styrelse i några månader. Vad ser du till förbättringspotential i Åtrabergs FF? Någonting som jag kommer ta med som damlagsspelare är att skapa lite mer gemenskap i föreningen. Att man lär känna varandra utöver alla lagen och även inom styrelsen. Att vi får en större gemenskap. Du är ju också domspelare som sagt i Åtrabergs FF. Du är en av de två äldsta i laget. Vad ser du till de yngre? Alltså, vad kan du ge push till de yngre? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag hoppas väl att jag är någon sorts av förebild. Jag har vunnit årets lagkamrat och 3 år i rad nu, så något bra hoppas jag att jag gör för dem. Kan du rekommendera andra damspelare som är runt om i Östergötland eller i Sverige komma till Åtrabergs FF? Ja, verkligen. Vi är en trupp med blandade åldrar, jättehärliga tjejer. Vi har bra tränare i år, Filip och Rasmus. Vi har utmanande övningar på träningarna och väldigt roligt tillsammans. Men det är ju premiär i helgen, hur gick det? Vi spelade 1-1 mot Kudby. Stort tack för intervjun.